Det började med en lärare, 20 gatubarn och ett klassrum. Idag har vi 12 anställda lärare som undervisar 767 barn. Baobab School är idag en av de resultatmässigt bästa skolorna i hela Guinea och den har blivit diplomerad av skolministeriet. Att få möjligheten att skaffa sig en utbildning förändrar livet för de här barnen. Ingen kan göra allt, men alla kan vi göra något.